Välkomna ska ni vara till det här seminariet om lärarutbildningar och hur man samverkar med lärarutbildningar och kulturarvssektorn på olika sätt. Och vi har med oss en rad gäster idag som ska berätta om sina erfarenheter. Jag tänker att vi ska ta en kort presentationsrunda så ni får säga vilka ni är först innan vi hugger tag i det här temat. Ja. Sagobygden kanske ska börja och presentera sig bara kort. Hej, Tine Winter, verksamhetsledare på Sagobygden, berättarnätet Kronoberg. Och vem brukar du jobba med? Jag brukar jobba med Sergej. Ja, och det var jag. Sergej Ivanov, lektor i svenska med didaktisk inriktning på Linnéuniversitetet i Växjö. Välkomna båda två. Sen har vi Malmö museer med oss också. Ja, Ulf Bergendorf heter jag och jag är museipedagog på Malmö museer. Har arbetat här i drygt 30 år, de sista 20 åren som museipedagog. Och vem brukar du jobba med? Jag har ju då under många år haft kontakt med Agneta Rehn på Malmö universitet. Mm. Och jag heter alltså Agneta Rehn och är universitetslektor i biologi på Malmö universitet, lärarutbildningen. Och ni är också jättevälkomna, båda två. Tack. Och sen har vi en representant från Stockholms museivärld här också. Vem är du då? Ja, Tina Rode heter jag och har varit museichef på Medeltidsmuseet här i Stockholm i åratal och jobbat innan jag var chef väldigt mycket med de pedagogiska frågorna. Jättevälkommen Tina. Jag vet att du också har jobbat mycket med lärarutbildningarna i Stockholm. Absolut. Ja, då vet ni vilka vi är, men ni vet vilka våra talare idag är. Och jag tänkte faktiskt börja med att fråga just Sagobygden och Linnéuniversitetet eller Tine och Sergej om ert samarbete. Ska vi be dig Tine att börja berätta lite? Ja, nu tittar jag på Sergej här så tänker jag. Hur ska vi börja? Det var ju så att vi började med en utbildning på Linnéuniversitetet 2014-15. En egen utbildning, en 15-poängskurs som heter muntligt berättande i förskola och skola. Som vänder sig till människor som träffar barn i skolåldern. Och den blev populär och ryktet gick att vi kunde ge någonting, bidra med någonting till lärarutbildningen. Hur kontakten uppkom med Sergej var väl att du såg potentialet, eller vad säger du, Sergej? Ja, alltså jag tog ju över efter min kollega som startade det hela kanske, samarbetet. Men det handlar ju om att vi tänker liksom att Sagobygden representerar muntligt berättande i Småland och i Sverige. Och i och med att de har blivit utnämnda också till kulturarv av UNESCO så tänkte vi det här måste vi ju använda i vår lärarutbildning och särskilt på förskollärarutbildning där muntlig berättande är en naturlig del av förskollärarens vardag. Mm. Så det började liksom med en kurs kanske? Kan vi säga då, det började med en 15-poängskurs på Linnéuniversitetet där vi samarbetade med, och sen så att vi, sen blev det, kom ju in på förskollärarutbildningen. Nu är vi också inne på lärarutbildningen, på fritidslärarutbildningen och på lärarutbildningen förskoleklass till årskurs 3 har vi varit inne några gånger och nu senast årskurs 4-6 i ämnet svenska. Ja, alltså ni är i princip inne i alla läroprogram via vår institution, alltså institution för svenska språket. Och
Tina och jag liksom möts ju varje termin, i alla fall via mail. Mailledes. och lite Zoom och så. Ja, och ja. Anordna och liksom sätter datum. Så att våra studenter möter ju sagobygden varje termin på ett eller annat vis. Så. Jätteintressant. Vi kommer tillbaka till er. Nu vet vi lite mer om vad ni håller på med. Men om jag då studsar vidare till Malmö. Där var det inte svenskämnet som det handlade om, utan någonting helt annat, eller hur? Ja, det stämmer. Vi har ju haft då, genom åren mycket samarbete med blivande förskollärare inom naturvetenskap framförallt. Jag är ju då själv biolog i grunden och har en lärarexamen också, men inte jobbat på någon skola. Men där har vi tagit emot hela utbildningen på en dag. Alltså de har varit mellan 180 och 250 studenter på en dag. Och det har vi lagt upp på det sättet att jag är ju inte ensam pedagog, vi är ju 13 pedagoger, vi är väldigt många pedagoger. Och vi har olika ämnesbakgrund. Så då har vi följt dem i smågrupper i 2-timmarspass under en hel dag. Och vi har gjort på samma sätt med FT3-lärare, blivande FT3-lärare. Och de har läst en sån här notkurs, natur och teknik. Sen har vi också haft tematiska visningar i bland annat evolution, teknik. Någon kollega till mig har haft matlagning i skogen. Och där vet jag att det har varit 4-6 lärare. Och jag tror nästan vid samtliga tillfällen så har Agneta haft med ett finger i spelet. Ibland kommer hon hit själv och ibland är det hennes kollegor som kommer hit. Mm. Jag kan ju fortsätta där, för att vi kan ju gå tillbaka rätt länge när vi började utbildningen 2001, så här, alltså nästa 20 år tillbaks, då vi började vårt samarbete, du och jag, med tanke på att vi kan säga att vi är gamla kursare och har läst biologi tillsammans. Och det är kanske så det börjar många gånger, att man lär känna varandra. Man känner varandra sedan tidigare och vet vem man ska ta kontakt med. Så vi hade ju faktiskt systematik, kom du ihåg det? Vi hade ju en systematikkurs. Ja, det var så länge sedan. För blivande grundlärare för de senare skolåren hette det då. Och högstadie- och gymnasielärare. Så då hade vi systematik och pass tillsammans på Malmö museum. Så började vårt samarbete, ska vi säga. Så att, sen har det utvecklats med tanke på att vi har ändrat våra utbildningar. Från 2010-2011 började vi en ny lärarutbildning som vi fortfarande håller på med. Där vi har de olika inriktningarna från förskollärare efter 3, fritidshem, 4-6 och ämneslärare. Så det är ju så vi har under, jag vet inte hur många år, vi har samarbetat med just evolution. Där jag är intresserad av, och det kanske man är som biolog, det här med platsbaserat lärande pratar vi rätt mycket om hos oss. Att platser, att vara på platser där man upplever och får erfara saker, lägger sig lättare på minnet än att läsa i en bok eller se en bild bara. Utan platsernas betydelse för lärandet ser vi som en stor vikt i det här. Där studenterna får uppleva helt andra saker på plats än vad vi kan erbjuda genom att visa bilder. Och här är det dessutom levande djur som exempel vad som har hänt i evolutionen som vi kan få erfara, eller våra studenter får erfara när vi är på besök hos Ulf som håller i det lektionspasset. Men jag är alltid med studenterna där. Och sen plockar vi oss tillbaka, med oss tillbaka den här erfarenheten i form av att det kan komma på tentamen exempel ifrån det vi har tagit upp eller det Ulf har tagit upp inom evolution. Och det värdesätter vi mycket, och våra studenter. Det får vi alltid i våra utvärderingar på kurserna, att vi gör så mycket som ligger utanför universitetet. Så det är liksom hos dig
när ni jobbar så är det både så att säga, innehållet men också att använda platsen i lärandet ja. Som du ja. Trycker på. Absolut. Spännande. Jag tänker på dig Tina. Nu har du inte din, vad kan vi kalla det för, counterpart från Stockholms universitet med dig idag. Men, nej, men du har inte. Jobbat med det här jättelänge vet jag. Så att, berätta ja. Lite hur du började med det här. Ja, alltså Medeltidsmuseet, alltså vi har det lite lättare eftersom vi har ett ämne redan från början kan man ju tänka. Men vi upptäckte ju rätt så snabbt, tidigt 90-tal eller kanske sent 80-tal, att lärarna som kom till oss faktiskt inte kunde så mycket. Och det är inte så konstigt med tanke på hur liten del av mellanstadielärare, alltså gamla mellanstadielärarnas utbildning är just medeltid. Så vi startade ju snabbt en lärarkurs om 10 torsdagskvällar, 2,5 timme. Och det höll vi på med i några år. Och det kom sådär 30-40 lärare på de torsdagskvällarna. Och det var alltså olika teman varje kväll. Med olika bullar också för den delen. Sen så blev det på något vis att lärarkåren inte riktigt orkade. Så jag halverade den där kursen till 5 gånger. Och sen blev det 2-3 gånger och sen blev det mera lärarkvällar och studiedagar och liksom den typen. Men då hade vi ju fått snurr på det där så att vi hade ju verkligen mycket lärarkontakter. Och då var det ju dags för universitetet på något vis för att få runt den här cirkeln med lärarutbildning, fortbildning och elever. Så sen 30 år tillbaka ungefär så kommer de som ska bli blivande mellanstadielärare, högstadielärare och ibland även gymnasielärare. Du sa 2 timmar Ulf och det verkar ju vara det som man kör för jag kör också 2 timmar. Det verkar vara lagom och det är ju hundratals som kommer förstås. Och till för några år sedan så höll vi på så men nu sedan... Ja, det var precis innan pandemin så fick vi inskrivet i kursplanen att de ska komma. Alla A-studenter i Stockholm från SU, alltså Stockholms universitet på historiska institutionen. Och det är ju ett enormt steg framåt att de faktiskt måste komma till Medeltidsmuseet. Så att då har vi lagt upp det lite annorlunda, men det är ju väldigt, väldigt roligt. Och då spelar det ingen roll om man blir... vilken nivå på läraren så att säga, utan alla kommer oavsett mellanstadiet eller högstadiet eller gymnasiet. Då. Så vi har ju verkligen nått en milstolpe faktiskt. Verkligen, idogt arbete kan man säga. Trägen vinner. Ja, lite så är det ju. Alltså man kan inte ha så bråttom i den här världen, utan det är mer att hålla i det och så småningom så ger det sig, jag lovar. Får jag vända tillbaka till dig Tine och dig Sergej. Som jag förstod det så är det så att sagobygden liksom kommer till Linnéuniversitetet, eller hur? Så där är det tvärtom mot hur vi hör det här nu då, där så att säga, universitetet kommer till platsen. Här är det platsen, om jag får kalla dig för en plats, som kommer till universitetet. Vad tänker ni om det då? Ja, i den 15-poängskursen som vi har, där vi är huvudutbildare, liksom, så där kommer ju också eleverna till oss vid ett tillfälle. Så att de följer med oss under en halvdag på en sägenresa runt i sagobygden där vi berättar olika sägen. Vi har ju 43 sägenskåp, röda skåp, där det finns en platsbestämd berättelse. Och sen så åker vi till 5-6 sådana platser och berättar sägnen där och visar hur man kan använda det i lärarutbildningen och hur man kan använda det med förskolebarn och så. Så det gör vi ju. Och sen också att de kommer till museet och får en guidning på museet och hur vi pedagogiskt använder museet för i undervisningen. Men när vi kommer till skolan så gör vi ju en 3-timmars workshop med berättande där man får grunderna i berättandet. Och vi berättar lite grann om hur vi tänker kring språkutveckling och hur man kan använda det på olika sätt i skolan, som både som tröst och som lugn och ro på rasten. Och, alltså man kan använda i värdegrundsarbete och mycket kring kultur, mångkultur och så. Så det gör vi ju i de här kurserna.
Och det är en väldigt kreativ situation var vi leker mycket och gör mycket saker. För att många tror ju att de är lite rädda när vi kommer. Inte så mycket förskolelärarna och fritidslärarna. De förstår ganska snabbt vad det är vi försöker göra. Men däremot kommer vi in lite äldre årskurser så blir de lite rädda. Och det är för att man tror att man ska lära sig att berätta utantill. Och vi berättar inga sagor utantill, utan vi berättar fritt. Så att man kan lära sig att göra sagan eller sägnen, historien till sin egen. Och de vill alltid ha mer, de här som vi möter, alla lärare, när de upptäcker hur mycket man kan använda det till. Så tycker de att 3-4 timmar, det är ju alldeles för kort tid. Eller vad säger du, Sergej? Ja, alltså som alla andra har ju sagt är ju att de här inslagen är ju väldigt uppskattade av studenterna när Sagomuseet kommer till oss på Linnea. Och vi brukar ju också tipsa studenterna att åka till Ljungby och besöka det här museet. Och även, ni har ju väl en festival på sommaren som är välbesökt. Nu var det liksom på grund av pandemin så var det lite problem. Vi hade till och med lite workshops eller metodikpass som vi kallar det via Zoom. Men vi nu har gått över tillbaka till att ha det på plats. Så. Ja, och så tänkte jag att Sagobygden möter ju inte bara lärarstudenter men även verksamma i förskolan. För vi har ju två liksom inriktningar på förskollärarprogrammet. Det ena är liksom för vanliga studenter kan man säga, och den andra är för de som har jobbat minst i 3 år i förskolan. Och jag kan tänka mig att det är helt olika typer av studenter som ni möter hos oss. Jag vet inte om du liksom, hur du har upplevt det, eller dina kollegor? Jo, men det är absolut stor skillnad på dem. För då har de lite med sig bagaget. De vet vad det är som händer ute på förskolan. Och så. Det beror också lite på när i förskollärarutbildningen vi kommer in. Om vi kommer in första eller andra terminen, eller de har hunnit att vara ute och göra någon form av arbetsträning och så. Så då blir det ju att man har varit ute på en praktik, så har man ju mer med sig. Men absolut får vi mycket mer respons från de som, det är mer kreativt med de som har varit ute och jobbat ett tag. Samtidigt som man märker att de här vill ut, nu måste vi ut i praktik. Nu måste vi ut och prova detta. De är otåliga liksom. Ja. De blir jätteotåliga. Så där har ni ju den där del av den här cirkeln som du pratade om, Tina. Alltså både utbildning och fortbildning. Det är jättespännande. Jag tänker på någonting som ni som har inte nämnt ordet, men om jag säger ordet läroplan så här, så kan jag bolla det till Agneta och Ulf lite grann. Hur tänker ni att det här som ni gör tillsammans, hur hänger det ihop med skolans styrdokument? Ja, jag kan ju börja här. Vi ser ju det som enormt viktigt att det hänger ihop. Jag ska säga det att de studenterna som jag primärt undervisar i och där vi gör besöket hos Malmö museum kring evolution är studenter som väljer 4-6 studenter. Alltså de ska bli mellanstadielärare och har då gjort ett aktivt val att läsa naturvetenskap, naturorienterande ämnen och teknik som sitt fjärde undervisningsämne eller som fördjupningsämne. Så att här är studenter som har gjort ett medvetet val som har ett kanske större intresse för de kan göra andra val. De kan välja SO eller bild eller idrott eller musik som sitt fjärde undervisningsämne. Men här, de här studenterna har alltså gjort ett aktivt val att läsa det här. Och det betyder att vi har 4 undervisningsämnen. Biologi, fysik, kemi och teknik ska de läsa och vara förberedda att undervisa i mellanstadiet. Och det betyder att det är lite stoffträngsel. Och det gör ju också att vi, när vi har lagt upp våra
kursplaner på universitetet måste titta på hur ser läroplanen ut och ett centralt innehåll ut i, nu har vi en ny läroplan dessutom ifrån Lgr nu från denna hösten, Lgr 22. Det har inte skett så stora förändringar för oss inom naturvetenskap och teknik. Jag vet att det har gjort det i andra ämnen, men inte så mycket. Men därför har vi valt att plocka in de delarna som är av stor vikt att de ska undervisa om. Så visst har en stor och en stark koppling till läroplanen i grundskolan som den ser ut nu. Det är ju likadant, du får ta över Ulf, hur ni tänker på museet med de programmen som ni har. Det är så att något som är väldigt viktigt för oss är att vi är ett komplement till skolan, och ska vi kunna vara det så måste vi titta på läroplanerna. Så att alla visningar, alla program vi lägger ut för skolor, där tittar vi på läroplanen och gör nedslag. Så att lärarna kan se att vi har kopplingar till läroplanen. Sen specifikt när vi har samarbete med lärarutbildningen så kanske vi inte har det nedskrivet. Men det är ju någonting vi informerar om alltid när lärarstudenterna kommer hit. Att i skolprogrammet så har vi alltid kopplingar till läroplanen. Mm. Något annat jag tycker är viktigt när lärarna kommer hit är att, när lärarstudenterna kommer hit, det är att vi informerar om hur man kan använda ett museum, och inte bara Malmö museer utan även andra museer, att andra museer har liknande program och liknande upplägg. Så att vi uppmanar alla lärarstudenter, kanske framförallt när vi har de här stora mängden, att hela utbildningen kommer till oss en dag. Att vi uppmanar dem att kontakta museer för att se vad som finns på det museet som kommer att ligga nära deras blivande arbetsplatser. Men återigen, viktigt med läroplanerna. Mm. Får jag bara tillägga? Absolut, Agneta. Ja, jag bara tänkte det som jag vill påpeka, vad som är viktigt här. Att det är inte bara så att det här platsbaserande lärarna för våra studenter. Utan vi tänker också i förlängningen att få våra studenter en vana att gå på museer. Så tar de i förlängningen också med sig sina elever ut som blivande lärare till museet. Det ser vi ju tydligt när det gäller överhuvudtaget alla de här besöken utanför, där man tänker sig, man pratar om utomhuspedagogik, det här platsbaserande lärandet ingår, att man faktiskt inte bara undervisar inom skolans eller klassrummets fyra väggar, utan man flyttar ut klassrummet och ämnesinnehållet ute i samhället och vad de har att erbjuda, och våga använda det. Ja. En sak till där jag tänkte på när det gäller just läroplaner. Det är inte bara läroplaner och så, utan det är faktiskt läroböcker också. Och till vissa, när det är speciellt de här tematiska visningar, så tittar vi faktiskt i läroböcker också. Och där har ju Agneta varit föredömlig, så hon har ju försett mig med läroböcker så att jag kan se inte bara läroplanerna utan också läroböckerna. Mm. Sen just när det gäller speciellt biologi så har jag ju faktiskt en lärarexamen och gjort lite praktik i alla fall ute på skolor. Mm. Så du har liksom en egen... superviktig. Mm. Ja, du har en egen botten i det också. Mm. Du, Tina, nu har vi fått massor med input här som jag tänker att du också har någonting att säga om, både det här med kopplingen till skolan och... Ja, absolut. Och det här med platsens betydelse är ju något som vi också har jobbat väldigt mycket med. Och vi gör ju kombinerade visningar och vandringar och använder Gamla stan också förstås och letar efter medeltiden där. Men det här med läroböckerna, jag nämnde ju i början att de här kurserna som vi hade, de var ju baserade på deras eget skolmaterial. Alltså deras egna läroböcker som jag bara utvidgade, så att säga. Och Ulf säger att han är lärare, och det är ju jag också. Jag tror att det är ganska bra att ha den kopplingen även om man jobbar på ett museum. Det är faktiskt till stor nytta. Vad var nästa fråga, Charlotte? Jo, men sen är jag lite nyfiken på det här, för nu ni pratar om att studenterna är så glada och nöjda
och sådär, och att det ska inspirera dem också, inte bara ämneskunskapsmässigt utan kanske också arbetssättsmässigt. Men har du märkt, Tina, att dina lärarstudenter så att säga återkommer till museet? Absolut, ja. Helena? Det gör de, och det värsta är att det kan så vara så att det var, kan vara en elev jag hade i årskurs 5 som sen kommer tillbaka och går på lärarhögskolan nu. Det är ju några år sedan jag hade dem så att säga, så att de har gått verkligen cirkeln, så att jag har haft dem när de gick i mellanstadiet och sen kommer de tillbaka när de går på lärarhögskolan. Så är det när man jobbar länge, man flyttar ju inte på sig så ofta i museivärlden. Du har som korrumperat en hel generation. Ja, så, ja, precis. Ja, kul att höra. Hörrni, tiden rusar iväg och vi ska liksom runda av det här på något snyggt sätt. Det här blir som en liten smakprov kanske bara på hur man kan tänka och så kring det här med lärarutbildningar och samarbete. Vi kommer väl att prata om det många gånger, tänker jag, framöver också. Men har ni något sista ord, eller att säga, det lät ju så hemskt. Men har ni någonting som ni känner att ni skulle vilja säga, ni som har medverkat nu? Så här som ett gott råd eller ord på vägen. Ja, jag ser att både Tina och Ulf sitter beredda, så vi släpper tillbaka dig, Tina, nu. Ja, men vad jag tänker är ju att lärare idag än mer än någonsin har väldigt ont om tid. Så att jag tror vikten är att det ska vara läroplans- och kursplansanpassat och det ska skräddarsys. Vårt utbud så att säga, så att det inte finns någon tvekan om att det passar in i undervisningen. Man måste lägga ner arbete på det, för att annars kommer de inte. Så enkelt är det. Mm. Så, tydlig budskap. Ulf, ja. Vad var det du ville säga? Jo, jag har en fråga som jag tänker ta vidare här på museet. Det är att under de åren vi har samarbetat med lärarutbildningen så har det nästan alltid varit från lärarutbildningens sida. Men det ska ju lika väl komma från oss. Så det är en fråga som jag ska ta med mig och be att min chef tar med i vår pedagogiska strategi. Att vi faktiskt aktivt sträcker ut en hand till lärarutbildningen. Så en aktivitet från själva? Ja, att det kommer på vårat initiativ också. Inte bara från och skriva liksom, och liksom måste också skriva in dig i planerna. Alltså. Alltså, att vi har det här mer långsiktiga tänkandet. Alltså att just det där att alla de här blivande lärarna har vetskap om museer och att de kan använda den här, att olika museer som en läroplats. Mm. Det är någon fråga som jag ska ta med mig vidare efter den här diskussionen. Bra, tack. Agneta, du såg ut som du ville något också. Ja, jag håller ju med Ulf där att jag tror att det kan vara en fördel att man också går ut och erbjuder vad man har för verksamhet. Och kanske frågar också, är det någonting mer vi skulle kunna göra, precis som vi har skräddarsytt du och jag eller nu från lärarutbildningen in oss i just evolution, eftersom jag vet att ni har en bra utställning. Sen har jag ju efterlyst lite andra saker som vi har diskuterat kring människokroppen till exempel. Att vi, varför har vi inte, det skulle behöva lite mer om det. Vad har vi för stora områden vi undervisar om? Att man kanske skulle kunna göra mer de här skräddarsydda. Vilket ni också var inne på tidigare här. Att, så att man får den här vanan och det här lustfyllda lärandet som jag tycker är så viktigt. Att man, det ska vara roligt och det här kan ju göra att vi kan få både lärare som inspirerar sina blivande elever att få ett långvarigt intresse och fortsätta med någonting, därför att man får uppleva med alla sina sinnen och inte bara läsa i en lärobok. Så att det är väl någonting som jag vill skicka med också. Också bra medskick. Nu, Tine och Sergej, det är klart ni ska få chansen också. Även om jag ser att klockan tickar på. Ja. Självklart. Det jag vill säga, det är ju det här med att ständigt ha en dialog med, liksom mellan museet och universitetet. Att inte ge upp den, utan hela tiden ha en dialog. Hur skulle vi kunna utveckla det här på ett annat sätt eller ett nytt sätt? Se nya möjligheter. För vi läser ju också, vi bockar ju av allting i läroplanen. Vi
också, så att man vet att det här har de användning för när de kommer ut. Och hela tiden ha den här dialogen. Så att vi försöker också, precis som Ulf säger, att vi kommer också med förslag på hur skulle man kunna göra och utveckla det här så att det ska bli en bättre kurs och nå bredare också. Mm. Och jag tänker, för oss så är sagobygden ett ypperligt tillfälle att skapa en förutsättning för studenter att pröva om läraryrket är något för dem. För där måste de stå och berätta inför andra. Och det är liksom så naturligt i läraryrket att göra det. Och i och med att det här momentet kommer ändå rätt så tidigt på lärarutbildningen, så får ju studenterna möjlighet att se, vilja stå där framme och prata inför andra. Och även göra det intressant för andra, roligt, så att jag får med elever eller barn, om det är förskolan, i min undervisning. Så. Och då hoppas jag att vi kan inspirera till det, så att det verkligen blir så att de tycker det är lätt som en plätt att stå framför mycket barn och ha roligt. Det gör det. Det var väl en superbra slutord. Stå framför mycket barn och ha roligt. Tusen tack för detta. Då kan vi stänga av inspelningen, Eddie.